kväll höll den judiska församlingen, det judiska centralrådet och det judiska ungdomsförbundet en manifestation för Israel här i centrala Stockholm. Bland annat så närvarade statsminister Ulf Kristersson och andra högt uppsatta politiker från Sveriges riksdag. Vi visar vårt entydiga stöd till Israels rätt att försvara sig, vårt moraliska stöd till Israel, men vi visar också att vi entydigt fördömer de som begår den här sortens terrorattacker som har skett nu. Det är nog det starkaste vi kan göra. Sen så tycker jag att alla svenskar har ett personligt ansvar att visa att man är på rätt sida av mänskligheten också här hemma i Sverige. Så på den svenska regeringens vägnar vill jag säga att det är ikväll. Vi är med. Vi står vid er sida. Svenska folket står